Idag ska jag förklara hur man får en vän. Steg 1. Hitta någon du kan bli vän med. Steg 2. Vinka till den personen. Hej hej! Och om du vinkar tillbaka, då går du fram till den. Steg 3. Om din vän säger, vem är du? Då måste du tyvärr slå ner han. Vem är du? Men om din vän mot någon förmodan skulle säga, hej, tillbaka. Då så kan du krama din vän. Men om du säger vem är du, du har slagit ner den, då måste du sedan klona dig själv och attackera den med kraft. Du måste samla dina händer och skjuta en slags mot den och den flyger bakåt och svimmar. Steg 4. Nu kan du ta din vän och bära hem den. Nu är det väldigt viktigt här. Lägg den på ditt bord, ditt matbord. Du tar ett äpple och lägger på hans hals. Och ifall äpplet är giftigt så kommer han vakna och dö och komma till andevärlden. Men om äpplet är vanligt och rent, då kommer han vakna och vara jätteglad. Ha så kul med din vän nu. Hejdå.